But once a mighty herd of red-eyed cows we saw out through the ragged sky, and up the clouds crawl. Jag är uppvuxen i en lastbilsfamilj. Farsan har varit trucker i över 40 år, hela sitt liv. Ja, men vi är på lastbilsfestival, då tutas det överallt. Det är så det ska vara. Nu känner man sig som hemma. Det är discolampor överallt och tuter överallt. Nej, men uppvuxen i en lastbil, men jag visste ganska tidigt vad jag skulle göra. Jag skulle inte hålla på med att köra lastbil. Jag skulle sjunga istället. Så det var vad jag siktade på. Men jag ska ta lastbilskortet. Jag behöver det. Det vore kul att köra sin egen turnébuss någon gång. Jag stöttar hela min familj och det min bror håller på med att ta över åkeriet. Han har köpt till åkeriet nu av farsan och driver det, och det går bra för han. Jag kommer backa han resten av mitt liv, det är min bror. Vi är samma blod, vi är samma familj. Det är liksom i min natur, man ställer upp för sin familj oavsett vad. Och därför jag sa till produktionen att jag måste få göra det här. Jag måste få åka iväg en kväll och stötta min familj. För det här är vad vi har gjort de senaste 15 åren på lastbilsträffar. Custom lastbilsutställningsserien, det betyder allt för mig. Jag är uppvuxen med det. Jag kommer ihåg för 15 år sedan när jag och farsan var på Elmia Trailer Trucking Festival, och vi ställde ut Johnny Cash-bilen, hade då kadaverbilen. 2010 var det. Det är 11 år sedan då. Och han vann årets påbyggnad. Jag stod och spelade framför den och gav honom lite uppmärksamhet och sådär. Och där började det, sen fortsatte det, och sen blev det ju Soundalinen då. Och så efter det så slutade med den här, när brorsan har tagit över Country Roader som en hyllning till morsfarsan Heidi och Erik. Och att de har uppfostrat oss till de som vi har blivit. Och morsan spelade Country Roads när hon var liten. Eller nej, inte när hon var liten, när jag var liten. När jag och brorsan var liten. Så vi är uppvuxen med den låten relaterad till mamma och pappa. Och det var hela den här lastbilen handlar om. Att hylla morsfarsan och det de har gett oss och stöttat oss i vår uppväxt. Alltså jag personligen skiljer ingen publik för en annan, men jag kommer alltid lyfta fram lastbils Sverige och lastbilsvärlden, för att det är där jag hör hemma. Det är där jag älskar att få spela. Sen är ju truckers och country går ju ihop hand i handske så här. Men min stora utmaning är ju att få ut countrymusiken till det stora i Sverige, till alla andra som inte har upptäckt musiken. Unga som gamla. Och det är det som är ett av mina mål i livet att lyckas med. Så det är det jag kommer fortsätta att slåss för. Genom att visa upp musiken och den jag är. Sen får vi se hur det går, det kan inte jag avgöra. Det är upp till folket om de gillar det eller inte. Jag ska bara fortsätta göra min grej. Och stay country!